känns så heller att han har fått höga krav. No, sir. Okay. So they have not. They have not come here. They have not come here. Thank you.
jag snarare. Det är alltså en fråga andra minoriteter. Så den här kampen är väldigt, väldigt viktig att vi ska stödja. Därför vi ska aldrig, aldrig glömma Massa, Gina, Amini som har blivit en av dem i bräcken i den kampen på sidorna. Hela världen här. Thank you.
Thank you.
mördats.
começa a ficar feio. Som sagt. Vi bor på Körsbo. Thank you.
Man vet inte att jag jobbar. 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 Hej,
не противостоит, но когда будешь
性があるとしたら、¿Qué?
Kommer nu kanske gör det. Thank you.
Dance kind of hard, so yeah. Yeah,
Thank you.
Thank you.